Vinna Pike Fight i år. Det finns inget annat. Det gör inte jag. 13 Fishing har ju vunnit det här 2 år i rad. Och jag tror att det är dags för dem att ställa sig bakom oss i år. Fy fan så gott! Yes! Det är lätt 10 kilo! Oh, yes! Det är han riktigt tung. Vilken jävla tjockis. Jävlar vad fet då! Åh, oh, alltså den är så krallig den här fisken alltså. Vilken jäkla fisk. Vilket klapphugg. Bra. Vilket klapphugg. Vilket klapphugg. Jag har den! Jag har den! Släpp allt, Evelina! Den här bra. Wow! Nu sitter den riktigt bra. Bra, Matte! Nu! Där satt han! Oj, oj, oj! Alltså, det är så kul med en fisk! Jävla bra fisk! Ja! Jag vet inte vad han har lagt. Den är fint, den är fint. Bra! Håven! Håven!